Den är tillbaka. Den är tillbaka. Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar och ett nytt avsnitt av Overwatch-nyheter. Och först och främst, för alla som följer mig på Instagram såg ju vad jag gjorde i helgen. Och följer ni mig inte på Instagram så ser ni här, jag heter Starka Adrian på Instagram. Så om ni vill följa mig så vet ni vad jag heter, ni vet hur det fungerar. I alla fall så var jag på sci-fi-mässan, Sci-Fi Worlds i Älvsjö och träffade Ana. Jag tyckte det var kul i alla fall. Kanske någon av er tyckte det var kul. Det var i alla fall någon som cosplayade som Ana. Jag tyckte det var kul, så jag tog en bild med henne. Jag vet inte om det var en kar eller en dam. Men det var Ana i alla fall. Jag fick en nanoboost, fick en teamkill. Allt sånt där gutt. Så det tyckte jag var kul i alla fall. Det kanske inte ni tyckte var kul. Nåväl, vi ska gå vidare med det riktiga avsnittet och det riktiga innehållet. För i boken Art of Overwatch, som är en sån här... Som till många stora spel så släpps det i såna här böcker där de går igenom vad ska man säga, designen av spelet och olika stadier av spelets design. Så det är allt ifrån tidig concept art till hur det ser ut nu och resan däremellan och sånt där. Och där kommer man ju se, om man får se då, hur vissa heroes såg ut i deras tidiga stadier och hur mycket ändringar de har gått igenom. För så är det ju alltid, att det börjar ju med någon typ av idé som sen formas och utvecklas till det sen blir i det färdiga spelet. Och där kan man ju bland annat se att Lucio rockar en piratbandana och har sitt, liksom, vad ska man säga, DJ-set på benet. Det ser lite otympligt och opraktiskt ut, men så såg Lucio ut. Jag vet inte riktigt när, i vilket stadie det var, men nu åtminstone innan han blev så som han ser ut nu. Men det mest anmärkningsvärda är förmodligen, och det som har gått viralt, det som många internationella Overwatch-youtubers har gjort innehåll kring och sånt där och rapporterat om, det är Mercy såg väldigt, väldigt annorlunda ut. Dressen såg ju ganska snarlik ut, men hon var en kar. Till skillnad, nu är hon ju en späd liten schweizisk doktor. Och då, back in the days, när, jag vet inte riktigt vilket stadie som sagt det här var i spelet. Jag har inte den boken själv, men jag kommer nog skaffa den, för den verkar väldigt grym. Men då var hon en biffig, vältränad, rippad snubbe då, men typ i liknande kläder. Så det ser väldigt märkligt ut. Jag vet att många har, när det här kom ut då, att så här såg Mercy ut från början, så har det ju liksom, folk har gjort sina egna tolkningar och fanart och sånt där, och folk blev väldigt förtjusta i den där ursprungsdesignen. Och det enda jag reagerar på, som jag kan sakna lite grann med den här, det är att det är superviktigt i, när man spelar Overwatch, speciellt i competitive, att man måste ta ut motståndarens Mercy. Och tänk dig om Mercy såg ut så där, att hon var den där biffiga snubben. Det betyder ju att hennes hitbox då måste ha varit större, för han ser ut att vara större än den Mercy vi har idag. Så det hade förmodligen varit lättare att träffa honom och lättare att plocka ut honom. Så det kan jag sakna lite grann. Man hade velat haft en större hitbox på Mercy. Alla håller ju med om det. Kanske inte ni Mercy mains, men alla andra håller ju med om det. Innan vi går vidare så vill jag bara... Jag får supermycket frågor och kommer säkert få frågor på den här videon också, om jag inte nämner det nu. Det är angående vår highlight-serie, Sveriges bästa Overwatch Plays. Så den är inte nedlagd på något sätt. Jag vet att vissa tror det, men den är inte nedlagd. Avsnitt 3 kommer komma någon gång. Jag har inte haft tid att göra den. Det är ganska tidskrävande att göra de avsnitten, för vi får in supermycket bidrag. Jag ska sitta och gå igenom bidragen och på något sätt liksom så här: okej, den där höll inte måttet, den där var superbra. Och först måste man välja ut en massa bidrag, sen ska jag sitta och klippa ihop det, redigera. Ni förstår, det tar tid det där. Och just nu så är fokus bara på att få ut en riktigt bra Overwatch-video varje dag, så därför har den flyttats åt sidan lite grann. Men det kommer komma fler highlight-videos. Jag har supermycket bidrag att gå igenom, så att det får lov att ta lite tid. Och ni tittare får lov att ha lite tålamod på den fronten. Men var inte oroliga, det kommer komma fler avsnitt i den serien. Och alla som har varit uppmärksamma har ju sett att det har släppts en liten comic i samband med Halloween-eventet, Halloween Terror-eventet. Och då menar jag verkligen liten. Det var, jag vet inte hur, alltså den var superkort liten Overwatch-comic då, om Junkenstein. Tror den heter Return of Junkenstein? Jag ska inte säga, jag kommer inte ihåg vad den heter. Men den handlar om Dr. Junkenstein då, och själva det där PvE-game-modet. Och det som är i den här comicen, det är att man får se 4 stycken hjältar som ska helt enkelt stoppa Dr. Junkenstein, väldigt snabbt sammanfattat. Och de här hjältarna är bland annat Torbjörn i sitt nya
Halloween skin, hans vikinga skin, det är även Senyata i sitt Cthulhu skin, Widowmaker i något, jag antar att det är ett av hennes gamla launch legendaries som hon fick med i spelet. Men den fjärde karaktären som är med här som syns, det är faktiskt Genji, och Genji har ett skin som inte finns med i spelet, och det här, det, folk, speciellt Genji mains, har blivit lite irriterade på det här, för att i den här komiken så får man se, jag tror även Symmetra syns i hennes nya legendary Halloween Terror skin, så i det här lilla komiken så får man se mycket nya skins, och det känns som någonting som liksom har använts och gjorts med bakgrund liksom av det här eventet. Och då syns ju det här nya Genji-skinnet som inte finns i spelet. Så Genji mains har ju blivit irriterade och liksom, varför fick inte vi det här skinnet? Det ser ju coolt ut, jag hade velat haft det och sånt. Så jag vet inte vad man ska tro. Jag tror ju att det här skinnet kommer komma till Overwatch vid något tillfälle kommer det göra det. Det tror jag. För att det syns i ett sammanhang med skins som finns i spelet. Så varför skulle Genjis aldrig komma? För mig är det orimligt att det inte kommer. Jag tror det kommer komma någon gång. Men min gissning, ska jag gissa då? Vi brukar ju spekulera ibland i den här serien, så varför inte nu också? Nära till hands är ju liksom, det kommer om ett år. Men skulle det inte kanske kunna komma i, förra året hette Year of the Rooster. Ni vet det där Chinese New Year-eventet som var i januari. I och med att det ändå är så tydligt asiatiskt tema på hans skin där. Skulle det inte kunna komma då i det eventet? Eller är helt ute och cyklar? Jag vet inte. Vad tror ni? Tror ni att det kommer komma in i spelet? Jag är ganska övertygad. Det måste ju nästan göra det. Visst måste det nästan göra det. Och då kanske i Year of the någonting. Alltså Chinese New Year. Jag vet inte. Spekulationer som sagt. I förra veckans avsnitt så beklagade mig över att det inte fanns några riktiga Overwatch League-nyheter. Ni vet att de är precis uppe i någon fas där de meddelar sina rosters och berättar vad lagen kommer heta. Och jag känner att jag säger det här i varje avsnitt, men jag vet att det är nya tittare i varje avsnitt. Att Blizzard håller på att styra upp en superstor liga som är baserad i städer. Det kommer finnas Dallas Fuel heter ett lag, Shanghai Dragons i Kina heter ett lag. Det kommer vara lite som NHL, ni vet hockeyligan, att... Ja, men Dallas Fuel, Dallas Stars. Alltså ni vet att lagen är baserad i städerna och har en tydlig koppling till städerna och så vidare. San Francisco släppte ju förut sin spelartrupp och nu har de även släppt sin branding så att säga. Alltså deras, ja men det, vad de kommer ha för färger, vad de kommer heta, och de släppte detta i en liten video. En väldigt kort liten video som introducerade laget, inte spelarna då, utan brandingen så att säga. Och namnet kommer vara San Francisco Shock. Och färgen kommer vara orange, deras huvudsakliga färg. Och till alla de här announcements som har skett, det här är bara tredje laget av 12 som har liksom meddelat sin branding som det kallas. Och då har vi, som jag var inne på, Shanghai Dragons tidigare och Dallas Fuel. Och när det annonsas så får man ju se logotyp, man får se lagfärger, man får se typ, alltså typsnittet, hur deras liksom... Ja, men text ser ut. Nu svamlar jag bara, men ni förstår ju vad jag menar. Hur Dallas Fuel stavas, men deras font helt enkelt, vad man ska säga. Det är en del av deras branding. Och man får även se ett skin som har deras logotyp och färger på sig. Genji i Dallas Fuel-mundering. Vi fick se Shanghai Dragons när de utannonserades. Så fick vi se Mace då bredvid med en rödklädd Shanghai Dragons prydd skin. Och nu då San Francisco Shock, de har ju såklart också någon hero som står där i deras färger. Och det är ju, som ni har sett då, det är ju Doomfist i de här orangea färgerna med ett SF, alltså San Francisco. Vi har väl, alltså det verkar ju som att det kommer komma in, men det måste det ju vara, det är typ helt bekräftat också, att vi kommer ha Overwatch League skins i Overwatch tidsnog. Och försäsongen av Overwatch League drar igång i december. Det kanske får vi möjligheten att skaffa Overwatch League skins i december. Jag hoppas det. Och vi ska avsluta det här med, även om det tidigare också då var e-sport, även om det rörde sig i skin-territoriet också, i och med att vi Overwatch League-announcement har med skins ju också, så är det här bara e-sport. Och förra veckan så snackade jag om den här spännande finalen borta i Sydkorea i Apex som skulle gå av stapeln då, som var Runaway som äntligen hade tagit sig tillbaka till finalen. Publikfavoriterna Runaway.
Och de ställdes mot GC Busan som i deras absolut första säsong av Apex hade slagit ut båda finalisterna från förra året. Så det var en superhypad final, en final som hade många ögon på sig. Och GC Busan, den här nykomlingen, sannsagan GC Busan, vann matchen och är nya mästare i Apex. Och jag tror ingen hade förväntat sig det, ingen hade trott det. Kanske inför finalen att folk hade trott det, men inför säsongen hade absolut ingen trott att GC Busan skulle kunna hävda sig på det här sättet. Och efter den här säsongen så kommer Cloud9 Kangdu, LW Blue och Lunatic High försvinna över och bli nya lag. Alltså Overwatch League-lag kommer de försvinna. Lunatic High kommer representera Seoul. Och vad C9 Kangdu och LW Blue hamnar, det vet vi inte. Det har spekulerats om New York och det har spekulerats om Boston, vet jag sånt där. Men vi vet inte var de hamnar. Men det vi vet är att de kommer inte tävla i Apex mer. Vilket gör, måste det vara nu, att GC Busan är det bästa laget som inte spelar i Overwatch League. För jag tror inte att någon organisation har hunnit signa det här laget. För det här laget blev ju bra när de flesta Overwatch League-städerna hade fixat sina spelartrupper. Förstår ni vad jag menar? Att de här blev bra efter Overwatch League. Ah, det är dålig timing att bli bäst i världen nu typ. Men det ska bli spännande att följa GC Busan. Är de en one-hit wonder? Kommer de hamna i Overwatch League? Kommer de fortsätta dominera utanför Overwatch League? Vad händer med GC Busan? Är de the real deal? Alltså, det ska bli väldigt kul att följa. Det känns som Overwatch e-sporten, det är nu den börjar komma igång. Det är bara en och en halv månad kvar till Overwatch League preseason börjar. Jag är taggad. Och det här var allt för det här avsnittet. Och vi syns igen nästa vecka i ett nytt avsnitt av Overwatch-nyheter. Toodles!